Alltså, Björn Olsen, du är professor här på Akademiska Uppsala och har svart bälte i infektionssjukdomar. Kan vi få en sån pandemi som digerdöden igen? Ja, absolut. Det kan vi få. Hur skulle den yttra sig i så fall? Alltså man kan säga att det är inte frågan om vi får en ny pandemi, utan det är frågan om när vi får en ny pandemi. Om vi skulle få en pandemi idag, hur skulle den ta sig uttryck? Det troligaste är ju att vi får en pandemi av ett luftburet virus. Och då får vi en explosiv situation av ett virus som sprids väldigt, väldigt fort i befolkningen med väldigt många sjuka. Fågelinfluensa till exempel? Ja, något nytt influensavirus, ja. Det är det troligaste. Eller något annat luftburet virus som kommer från djurvärlden och hoppar över till människan.